Han i Melodifestivalen ska få ställa upp med gamla låtar. Jag skulle nämligen vilja ställa upp med den här That's Amore. Okay. I en liten ny remix. Typ så här. When the moon hits your eye like a big pizza pie, jag säger är våran måne en quattro stagione och lyser på dig när du träffar en tjej och på knä går du ner och sen gifter ni er och så skaffar ni då några barn, kanske två, skaffar villa och hund ut i Johannelund, men du jobbar i stan och är där hela dagen, vid din fru blir du van, allt blir ren slämt. Och ert sexliv det är inget att skryta med, men på jobbet det finns massa sexiga kvinns, och så helt plötsligt nu så bedrar du din fru och hon märker såklart att du otrogen vart, och så gör hon väl slut och så flyttar hon ut. That's a boy.